Nåd och frid. Kommer det en video igen då? Först och främst så är jag imponerad över det fantastiska gensvar som blev på förra videon. Där jag bad de som kände sig manade att skänka pengar till en kvinna som hade svårt att betala sin hyra. Det sista jag hörde från henne var att det var när det hade gått 3 timmar, då fattade det sig 1000 kronor. Jag vet inte hur läget är just nu, men det är fantastiskt. Att få in 5000 kronor tog tack vare er lika lång tid som det tog för mig att klippa gräsmattan bakom er, som ni ser. Helt fantastiskt. Och det är ju så här man gör Herrens arbete. Det är ju så här the body of Christ fungerar. Vi är en och samma kropp och vi är kallade att komma till undsättning när någon av oss behöver hjälp. Vi är kallade till att återspegla Guds karaktär. Och det gör man genom att tjäna andra och vara generös mot andra. Så ni som har gett pengar idag, ni har samlat skatter som verkligen klarar sig i evighet, skatter i himlen. Och jag tackar på Maries vägnar er som har skickat pengar till henne. Jag vet inte hur mycket som det är nu det senaste, men som sagt, efter 3 timmar efter jag postade videon så har hon fått in 5000. Fantastiskt. För övrigt så vill jag också annonsera en video som jag precis har gjort med Sharon McLaughlin och Michael Sassio, som handlar om något som är fruktansvärt fenomen i vårt samhälle. Child trafficking och vad som händer med föräldrar som försöker försvara sina barn. Den är naturligtvis på Rumble och jag lägger in en länk i beskrivningsfältet så kan ni gå dit och lyssna på den. Och dela den gärna, kära vänner. Dela den gärna, för det är viktigt det som sägs där. Nåd och frid.